Vad händer i hjärnan när jag röker cannabis? Det påverkar signalsystemet i hjärnan. Känslor blir starkare. Därför kan till exempel sex eller musik kännas mycket mer och bättre. Men även dåliga känslor kan kännas mer. Hjärnan fungerar också sämre, vilket gör att du kan få svårt att bedöma risker, ta bra beslut och din reaktionsförmåga blir sämre. Varför är det förbjudet att röka cannabis i Sverige? Det är förbjudet därför att det är skadligt. Lagen finns för att skydda människor. Alla vet att det är skadligt, men vissa länder har gjort andra bedömningar om hur man bäst skyddar människor. Kan jag bli beroende av cannabis? Ja, det kan du. Cannabis är inte lika beroendeframkallande som vissa andra droger, men det påverkar hur hjärnan fungerar. Cannabis stannar också kvar i kroppen längre tid än andra droger och påverkar därför hjärnan även när du inte känner dig påverkad. Hur farligt är det att röka cannabis bara en gång? Det är inte så farligt bara en gång. Men en del kan må ganska dåligt när de testar första gången. Man kan också göra saker när man är påverkad som man ångrar dagen efter eller som är farliga. Vad riskerar jag om jag röker cannabis ofta? Du riskerar att bli beroende om du röker en gång i veckan eller oftare. Risken att må sämre och fungera sämre ökar också ju oftare du röker. Hur kan jag sluta röka cannabis? Det bästa brukar vara att ta hjälp av någon. Det är ofta svårt att sluta på egen hand. Du kan till exempel börja med att berätta för någon på en ungdomsmottagning att du vill sluta röka cannabis. Vad är farligast, cannabis eller alkohol? Cannabis och alkohol funkar på olika sätt och skadar därför på olika sätt. Alkohol är mer som ett gift för hela kroppen medan cannabis mest skadar hjärnan. Vi vet ganska mycket om hur alkohol skadar kroppen, men man har forskat mycket mindre på cannabis. Kan jag bli polisanmäld om jag söker hjälp för att sluta med droger? Nej. När du söker hjälp, till exempel på en ungdomsmottagning eller en Maria-mottagning, görs ingen polisanmälan.